Klockan är 5 på morgonen. Och vi ska köra upp till Stöten. Ja, här i Karlskoga är det fullblodsvår. Man kan ju undra hur det är med snön uppe i Sälen alltså. Fryser inte ens i t-shirt. Och som vanligt får jag vänta på frugan som är seg med att komma iväg. Vi bokade den här vistelsen lite spontant bara för några dagar sedan och med tanke på att det är påsken 2025 som det handlar om så kanske många nu undrar hur vi kunde vara så dumma givet snöläget i Sälen som det rapporterats så mycket om. Ja, jag vill i ärlighetens namn lite nyfikna på hur uselt det egentligen kan vara. Och jag har i efterhand landat i att det får bli vinkeln på det här klippet. Jag ska försöka ge en så opartisk och nyanserad bild av den här situationen som det bara är möjligt. Men först och främst ska vi ta oss dit då. Varför Stöten? Ja, en stor anledning var att det gick att boka en enstaka hotellnatt på hotellet Mountain Lodge. Skistar till exempel, som ju har de flesta av anläggningarna i Sälen, medger ju inte att man bokar annat än torsdag till söndag eller söndag till torsdag. Vilket jag tycker är apdumt. Men det är någonting som många skidanläggningar i Sverige har apat efter. Och tycker att det är bra att låsa folk till att bara kunna besöka deras anläggningar under längre perioder. För det tjänar man ju förstås mer pengar på. Men Mountain Lodge i Stöten utgör ett sällsynt undantag. Och det går att boka enstaka nätter. Så det är mest därför, om vi ska vara helt ärliga. Sen är Stöten en anläggning som har några osedvanligt bra pister. Vilket skick de är idag ska vi inte ta gift på. Men jag skulle gissa att de är ganska dåligt skick. Eftersom Sverige har haft en så otroligt mild vinter och en väldigt varm april så här långt. Så jag har även sett i sociala medier en massa inlägg som handlar om att det är sjukt lite snö i Sälen. Att det knappt går att åka i backarna. Så vi får väl se. Det här är Storfors. Det är en av Sveriges minsta kommuner. Det händer inte skitmycket 6:30 en långfredag. Vi har inte hunnit käka idag, så nu står vårt hopp till att Circle K i Filipstad är öppet. Det brukar det inte vara särskilt ofta, så att vi får väl se hur det går med den biten. Vi kanske får åka hungriga. Sanningens timme är nära.
Han kör mot Ludvika här. Här är det sexiga kontoret. Sexiga kontoret i Lesjöfors. Dalarna, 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 Dalarna. Ja, som du kanske har förstått så ligger Stöten i Sälenfjällen och det är den nordligaste av Sälens alla anläggningar. Det är också den anläggning som ligger närmast norska gränsen av Sälens anläggningar. Det är också en anläggning som ofta vinner priser. Några nämnvärda utmärkelser är sajten Freerides pris för bästa skidort för barnfamiljer och bästa pist. Inte illa. Till skillnad från de flesta andra anläggningar i Sälenfjällen så ägs inte Stöten av det börsnoterade Skistar. Det här är en anläggning som ägs av norska Adolfsen Group. Kolla vilka trevliga killar det verkar vara. Men Adolfsen Group är verkligen inga gröngölingar. De äger fler skidanläggningar. Bland annat Hassela i Sverige och Norefjäll i Norge. Stötens historia har faktiskt koppling till Högfjällshotellet i Sälen. Det var de välbemedlade gästerna där som way back in the day hade börjat åka till Schweiz. Och de efterfrågade lite mer avancerad åkning. Där och då väcktes idén till en anläggning med lite mer fallhöjd än vad de övriga anläggningarna i Sälen kunde ståta med. Så tacka överklassen för att Stöten finns. Ja, då var vi i Vansbro. Här stannar man och pissar när man åker till Sälen. Det är sen gammalt. Sjukt nog inte kö här. Det är alltid kö här annars. Igår förmodligen Sveriges mest använda toalett. Fortfarande inte kallt med t-shirt utomhus. Vilket är illavarslande. Kakaduer. Nu är Mora IK här. Titta nu här, nu kommer Jofa-hjälmen. Jofa-hjälmen. Nu börjar vi närma oss Sälen här och vi ska faktiskt ta och svänga av innan dess. Det går ju att åka igenom de andra Sälenanläggningarna för att komma till Stöten. Men så här i påsk tänker jag att det är lite mycket trafik där. Så att man tjänar nog på att svänga av innan. Jag hade gjort det förut, men nu ska vi göra det. Och det ska bli så spännande. Och här har du kyrka i Lima. Kyrka i Lima. Ta nu så mycket kaka han vill. Han kom här till kyrka. Så får han kaffe. Och så mycket kaka han vill. Här ska vi köra vänster mot Rörbäcksnäs. Och efter vad som kändes som en evighet så kom vi till slut fram till avfarten mot Stöten. Och på vägen dit fick vi också se lite av Scandinavian Mountains Airport. Undrar hur det går med den flygplatsen egentligen. Är det någon som reser dit? Har du rest dit? Kommentera här nedanför, vet jag. Ser inte så dumt ut det där.
Väl framme i stöten så kollade vi om rummet var klart på Mountain Lodge och det var det ju inte, men klockan var ju bara 9:30 på morgonen så att det var väl fullt förståeligt. Men man ska väl alltid chansa i alla fall. Så här långt såg det också lovande ut i backarna. Men det var bara vad det såg ut som. Det skulle vi snart bittert få erfara. Lite snabbfakta om stöten medan vi går till liften. Stöten har 50 nedfarter och 23 liftar. Liftkapaciteten ligger på 18 000 personer i timmen och fallhöjden, ja den är Sälens högsta med 398 meter. Jo då, jag såg allt att det var mycket smältvatten och pölar och skit nere vid liftstationen, men hoppet är ju som bekant det sista som överger människan och när jag tittade upp i backen så tyckte jag ändå att det såg inte så jävla dåligt ut. Något som avspeglas i den här lite överoptimistiska kommentaren. Så det är ju inte, det är ju lite snö, men det är ju inte ingen snö. Nej. Man ska inte tro så mycket på allt som cirkulerar i sociala medier. Det är ofta kraftigt överdrivet. Det här går ju åt. Ja, det var i alla fall vad jag trodde. Vi började med att ta World Cup-liften upp. Och det blev ganska snart uppenbart för oss att det var väldigt dåligt med snö i pisterna. Så vi beslutade oss ganska snart för att försöka ta oss längre bort mot Soltorget och se om situationen kanske var lite bättre där. Det här är familjebacken som alltså ska ta oss bort till Soltorget-delen. Och du ser ju, alltså det är nätt och jämnt en pist. Du kan se leran under snön på flera ställen. Lite längre fram här kommer du att få se att jag kör genom vatten. Alltså, vi pratar inte ens smält snö utan vatten. Vatten som i en porlande vårbäck. Vilket det här skulle kunna klassas som. På vissa håll och framförallt är det lite mer lutning var det bättre. I den bemärkelsen att man inte såg någon lera och att pisten inte hade förvandlats till en vårbäck. Men det var å andra sidan så tung snö att man inte fick hålla för låg hastighet för då var risken ganska stor att man skulle ramla. Samtidigt kom man upp i för hög hastighet så det nästan omöjligt att få stopp på grejerna på grund av att det var så tung snö.
Jag hade mer träningsvärk efter en timme i de här backarna än vad jag hade efter en hel vecka i Andorra. Ja, det här har ju kanske inte passerat någon obemärkt förbi att det här har lett till en enorm debatt. Och jag skulle vilja börja adressera den grejen med att slå hål på några myter som har förekommit i den debatten. Den första är människors reaktion på gnäll. Man säger till exempel att vad hade du väntat dig i de svenska fjällen i april? Vad hade du väntat dig när påsken ligger så sent? Till de människorna vill jag säga att ni är ute och cyklar. Jag har varit både i Sälen och i Idre så här sent de senaste 15 åren varje säsong. Och det är nästan aldrig ett problem av den här magnituden. Det kan vara lite dåligt med snö i pisterna och det kan vara smältvatten på vissa håll i gröna pister kanske. Men så här lite snö, det är faktiskt inte normalt. Det här är onormalt. Det kan vi fastslå till att börja med. Den andra myt jag skulle vilja slå hål på är att folk anklagar skidanläggningarna för vädret. Så är det faktiskt inte alls. Utan det som folk har klagat på är att skidanläggningarna tar fullt pris för liftkortet trots att en mikroskopisk del av anläggningarna har varit öppna. Det andra skälet till att folk klagar är den snögaranti som många skidanläggningar lämnar och som oftast bara säger något om hur många pister de måste ha öppna för att inte behöva betala tillbaka priset för liftkortet. Snögarantierna säger sällan någonting om hur skicket på de pisterna behöver vara. Ja, då var vi nere vid Soltorget och sexstolsliften Varju Express. De gillar ju det här med rekord i stöten. Det här är Sälens längsta och snabbaste lift. Och jag skulle framförallt vilja puffa lite för att den är snabbast. Idag verkar det som att den här liften gick på lite halvfart. Så den var ganska mycket som en vanlig sexstolslift. Men när den går för full maskin så går den så jäkla fort att det nästan blir löjligt. Alltså man känner sig som en tecknad figur i en Looney Tunes film. Man liksom skumpade upp för berget. Men så var det inte idag av någon anledning. Vi får fixa det på artificiell väg istället. Far din var ute i skogen med bror din. Mor din hon undrar vad fan far din gjorde. Ja, jag vill redan nu be om ursäkt för filmkvaliteten. Alltså, det blir väldigt ryckigt och skakigt det här. Men det beror på att snön var så tung att man fick felskär. Och man var tvungen att överkompensera för att inte ramla omkull. Så det ser ut så här bara för att det var så uselt före. Ja, nu kanske du tycker att det här föret ser alldeles för bedrövligt ut. Men då ska vi till stötens försvar säga att de har faktiskt gjort ett mycket bättre jobb än många andra anläggningar i Sälenfjällen med att preparera pisterna för en varm och regnig säsongsavslutning. Så här är faktiskt mycket mer öppet än i de andra anläggningarna. Vi hade bekanta som bodde i Högfjällshotellet samtidigt och de berättade att det nästan inte var några backar överhuvudtaget öppet i anläggningarna runt Lindvallen, Tandådalen, Hundfjället.
åtminstone väldigt få. Och de kom på besök den här dagen och tyckte att wow, det här var ju riktigt bra jobbat och här går det ju åtminstone nästan att åka. Så vi ska inte vara för hårda mot Stöten. Jag tycker de har gjort ett rätt bra jobb. Sedan tog även Stöten fullt pris för liftkortet, vilket verkligen kan diskuteras om det är rätt. Men det är i alla fall mer rätt än vad många andra anläggningar har haft. Och jag vet inte ens hur Stötens snögaranti ser ut, så att om de ens har en. Så jag ska låta det vara osagt och ja, det är okej med att betala fullt pris för liftkortet i alla fall. Tyvärr så var ju de bästa backarna i Stöten inte öppna. Och många av backarna var ju givetvis i dåligt skick också. Så att vi kommer inte att betygsätta Stöten i det här avsnittet. Det här blir ett lite annorlunda avsnitt som handlar mest om hur det egentligen var den här påsken som har kommit att bli så mycket debatt om. Men vi ska ju förstås titta på de delar av anläggningen som faktiskt var öppna. Ja, verksamheten i Stöten kretsar kring 2 torg och det här är det ena av dem, Soltorget. Här finns också någonting som heter Stöten Ski Lodge och här finns ett antal restauranger och serveringar och även en skidaffär. Och jag antar att det finns en skiduthyrning också. En ganska stor anläggning, så den var ganska imponerande. Strax utanför hittade jag en våffelstuga och givetvis skulle jag in där och flukta också. Upp igen med Varju Express för att ge den här sidan av anläggningen ett sista försök. Och jag försökte köra på enligt gammal hedlig style, alltså dra på lite grann och trycka i svängarna. Och det blev galet tungt, som det kanske syns på de här bilderna att det är.
Hur som helst, vi tyckte nog att det inte kan bli mycket sämre före, så att vi bestämde oss för att ta oss över till sidan som vi kom ifrån från början. För att se om de brantare backarna där kanske skulle erbjuda lite bättre före. Nu var det dock lite knixigt att ta sig tillbaka. Det involverade bland annat en knapplift och lite stakning uppför innan vi kunde åka ner till World Cup-liften. Men nu var man ju helt jäkla slut i låren och varenda sväng kändes som en utmaning. Kramper och mjölksyra om vartannat. Jag tycker inte riktigt att det framgår av bilderna, men snön var alltså så tung så att det var som att köra i tapetklister. Det var ganska lite folk i backarna också och jag tror att det beror på att det helt enkelt var för tungt för de flesta. Och här någonstans väcktes tanken på en lunch. Kanske en riktigt lång lunch. Kanske till och med så lång att man inte skulle hinna åka mer, typ. Ja, men lät inte det som en jävligt bra idé? Sagt och gjort, vi begav oss till Mountain Lodge, alltså samma ställe som vi hade bokat rum på. Vi kände nämligen till sedan tidigare att de har några av världens godaste pizzor där. Framförallt så är deras Diavola helt jäkla suverän. Sen måste de ju ha ett stort plus i kanten för de här gamla Ockelbo-skotrarna som sitter uppe i taket på restaurangen. Pizzan, ja, den var i vanlig ordning helt makalöst bra. Efter en stund åkte det fram både det ena och det andra. Det blev en hel del av det andra, måste jag erkänna. Efter långlunchen gjorde vi ett tappert försök att köra lite mer i de här backarna med lite mer lutning, men fan, benen var inte med riktigt. Det var bara att avsluta och fortsätta i samma stil som vi avslutade lunchen, nämligen med en hel del dryck. Den här gången på afterskin som det faktiskt var riktigt jäkla bra drag på. Den här drinken som bestod av Bacardi och Sours hallon, ja, den gick tydligen som smör i solsken och folk köpte den eftersom de hade sett andra som hade den.
Och tydligen så var det en drink som tjejerna i baren hade hittat på under dagen. Så det var ju lite roligt för dem. Du vet varje... Det är ju tufft ibland och man behöver någon att prata med. Då känns det skönt att veta att det finns här. Ja, nu var det verkligen hög tid att knalla bort till Mountain Lodge för incheckning på rummet. Vi slänger bara in skidorna i bilen lite grann här för att vi har kommit fram till att vi ska åka till Trysil imorgon. För det är lite för dåliga förhållanden här så att Trysil ligger lite högre. Kanske är det bättre, kanske inte. Men det är en bättre anläggning alldeles oavsett. Vi packade ur resväskorna ur bilen. Här är din väsk. Här är min väsk. Och vandrade i sakta i mak bort mot incheckningen. Och nu skulle någonting riktigt absurt komma att hända. Vi har ju bott här tidigare och varit väldigt nöjda med allting. Vi hade bokat ett vanligt litet rum. Ja, de är inte så små, men ett vanligt rum helt enkelt. Men när vi kom fram till receptionen så berättade de för oss att vi har blivit uppgraderade till en svit. Alltså vårt rum kostade 1700 natten. Och nu hade vi blivit uppgraderade till en svit som kostade 6000 kronor natten. Okej, vi har blivit uppgraderade till en svit här på Mountain Lodge. Och jag kan nästan bara drömma om hur fin den kan tänkas vara. För jag har bott här förut och det är jättefina rum. Men en svit här, det måste vara... ni får haka på. Jag ska vara helt transparent här med att jag inte vet varför vi fick den här uppgraderingen. Jag kan bara spekulera i det. Den enda förklaringen till uppgraderingen som vi fick var att ibland ska man ha tur. Matterhorn, jo så heter den. Där har vi varit, Matterhorn. Att sviten var fin, det råder absolut inget tvivel om. Nej men... Fuck off. Alltså jag måste ta med vidvinkellins här för att det går inte att fånga. Du vet vad det är? 60. Ja, vi kollar ju innan vi kom hit. Och det här är ju liksom sexpapp. Och här är sovrummet. Alltså... Utöver ett stort och fräscht vardagsrum samt ett minst sagt spatiöst sovrum, båda med stora tv-apparater på väggarna, så fick vi även ett badrum med dubbla duschar, dubbla handfat och egen bastu. En egen bastu och 2 duschar. Vi behöver inte konkurrera om duschen. Ja, jag kan säga att det här var en av de finare sviter jag någonsin har bott i mitt liv. Nu har inte jag bott i jättemånga sviter så att ta det för vad det är, men Jesus. Här är 2 goda dagbäddar liksom. Nu har vi slösat tid här på afterskin så vi måste få igång bastun fort som fan om vi ska kunna utnyttja det. Se här. On, off, on. 100. Nåja. Nu är det igång här. Jag ska stänga dörren så får en chans att göra sitt jobb här. Men alltså. Helt sinnes detta. Efter ett ganska snabbt bastubad så bar det iväg till restaurangen där vi skulle inmundiga vår middag. Vi hade beställt ett paket med 2 rätters och här kunde man välja om man ville ha förrätt och varmrätt eller varmrätt och efterrätt. Jag har tagit löjrom till förrätt och en plankstek till huvudrätt.
Den du. Ser inte så dum ut. Tog du. Började. Även om man inte gillar potatismos så gillar man det här potatismoset. Denna oxfilé var utsökt. Hur ska man orka den här nu då? Och här valde jag att sätta punkt för en dag som hade börjat klockan 5 på morgonen i Karlskoga. Imorgon tar vi Trysil. Dagen började med en rejäl frukost på Mountain Lodge. Det är en bra frukost. Det kanske inte finns så där jättemycket grejer, men det som finns är jäkligt gott och håller väldigt hög kvalle. Spana för övrigt in det här sköna DJ-båset. DJ Skogstammefan, typ. Ja, då var det bara att packa sig iväg mot Norge och hoppas på att det var bättre före i Trysil. Trysil tillhör ju också Skistar, så det ska bli intressant att se om det är någon skillnad i hur man hanterar vädret. En kul grej med stöten är att det är så jäkla nära till Trysil. Det tar bara 40 minuter från stöten till Trysil. Alltså stöten ligger sjukt nära Norge. Vi körde bara i 3 minuter innan mittlinjerna blev gula och det stod norska namn på skyltarna. Och så ett litet tips för dig som har tänkt köra till Norge och testa Trysil. Ta det jäkligt lugnt med hastigheten. Försök att ligga konsekvent 5-10 km i timmen under den gällande hastighetsgränsen. Jag vill inte på något sätt förespråka fortkörning, men däremot så skulle jag vilja gnälla lite på de norska fortkörningsböterna. De är nämligen helt horribla. Alltså kör du typ 15 km i timmen för fort så kan det handla om 12 000 spänn. 12 000! Dessutom kan det räcka med 1 km i timmen för fort för att det ska bli typ 2 000 spänn. Det här är någonting som har mött väldigt stor kritik i Norge sedan de här stränga böterna infördes. Men jag tror faktiskt att de lever kvar. Åker man i områden med fartkameror så blir det ännu värre, för att i Norge så märks det inte när det blir plåtad av fartkameran. Dessutom har de på vissa håll mätning mellan fartkamerorna och alltså drar ett snitt på din hastighet från en fartkamera till en annan. Om du är van vid att dra på lite efter svenska fartkameror som folk gör i Sverige så kan det sluta med en ganska dyr semesternota. Det finns skräckhistorier om svenskar som har varit på semester i Norge och kört ungefär som man kör i Sverige och kommit hem och fått bötesbelopp på runt 200 000 kronor. Där vill du inte vara. Så att håll järnkoll på hastigheten. Sen kan jag tycka som ett inlägg i den debatten att övernitisk hastighetskontroll leder bara till att folk sitter och stirrar på sina hastighetsmätare. Vilket jag tycker är högst trafikosäkert. Bättre med ett system med lite flex i så fall. Well, nog med det där. Nu var vi i alla fall framme i Trysil. Och som vanligt när det gäller Skistar så dröjde det inte innan det första irritationsmomentet dök upp. Okej, börsnoterade företag och så vidare. Alltså, klart de vill spara in på personal som säljer liftkort så att man har automatiserat den processen. Okej, jag fattar det. Men erbjud åtminstone automater där du kan blippa ett kort och få ett liftkort. Varför måste jag ladda ner eran jäkla app och fylla i en herrans massa uppgifter om mig själv? Sen boka liftkortet i appen, betala via appen och sen gå till en automat och hämta ut kortet. Nej, det där får ni fan lägga ner. Alltså det där är ju bara en källa till irritation. Men jag vet att ni kommer ju inte att lägga ner det, Skistar. Ni kommer ju ha kvar det där för att det tycker aktieägarna är bra. Ta liksom halva förmiddagen och köpa ett jävla skipass.
började med att ta Fjällexpressen upp och det var ju ingen fantastisk syn som mötte oss från storliften. Faktum är att det såg värre ut här än vad det gjorde i Sälen. Betydligt värre. Vegard, hvis du ikke tar lusekofta på, så skal du ha juling. Norge, det er et vakkert land. Ja, Norge, det er et vakkert land. Det bor meget nordmenn i Norge. Men trots det, så er det et vakkert land. Amen. Norge, det är ett vackert land. Lite snabbfakta om Trysil. 69 nedfarter, 32 liftar och en fallhöjd som imponerar på 685 meter. Högsta åkningen är på 1132 meter och enligt mig så är det här en av Skandinaviens klart bästa skidorter. Siffror? Ja, alltså pisterna har inga namn i Trysil. Eller jag har inte hittat några namn i alla fall. Ganska snart så stod det klart för oss att det inte gick att ta sig runt i anläggningen med hjälp av liftsystemet. En massa transportpister var nämligen avstängda så att man fick hålla sig i det system där man hade börjat. Nu hade vi lyckligtvis börjat i det system där mest var öppet. Men det var i sanningens namn inte mycket som var öppet. Och det som var öppet var inte jättebra. Det var för övrigt stängt upp till toppen så att den där högre höjden, ja den hade vi inte mycket för. Trots det fick vi alltså betala fullt pris för liftkortet. Men det ska också sägas till Skistars försvar att det står klart och tydligt att de bara förbinder sig att hålla ett visst antal pister öppna. Vilket skick de är i, ja det spelar ingen roll. De skulle praktiskt taget kunna ha en snöfri pist öppen. Och det är ju lite av en dålig så kallad snögaranti. Men så är det. Jaha, så var det här en helt onödig utflykt då? Nej, det tycker jag inte. Trysil är ju bättre på alla plan. Och backarna här är åtminstone längre. Så man fick mer tapetklister att ta sig igenom för varje liftåk. Åtminstone. Norge, det är ett vackert land. Ja, Norge, det är ett vackert land. Det bor mycket norrmän i Norge. Men trots det så är Jaha, det här var ju som att åka 5 kilometer i Råbäck i Degerfors när man var liten pojk. Längdskidåkning jag var ute efter då. Kunde jag ha valt skidtunneln i Torsby kanske. Det kommer Därlig in på upploppet. Han ser trött ut. Det ser ut som han måste vila. Äntligen lite lutning. Betoning på lite. Och här har vi en fungerande lift. Juhu! Yes. Tjusig utsikt. Det är lite ballare berg här än vad det är i Sverige. Det räcker att komma några kilometer in på den här sidan liksom. Gränsen så är det så jävla mycket ballare berg.
Ja, så här skulle det se ut resten av dagen faktiskt. Upp och ner med den här fjällexpressen och så de blåa och röda backar som var öppna som låg alldeles intill den. That's it. Det gick att ta sig över till ett område med svarta pister, men en bekant till oss gjorde det och tyckte väl att det var nog ingenting att rekommendera i det här föret. Var den här upplevelsen värd 743 kronor som liftkortet kostar? Absolut inte. Vi ledsnade också ganska snabbt på det här och bestämde oss för att käka lunch istället. Restaurangmaten i Norge är ju traditionellt sett rätt dålig, men det här var gott. Det blev en koreansk chicken bowl som jag inte hittade några som helst fel på. Ja, men nu har det ändå blivit dags för någon slags slutsats. Vad tycker jag om det här med hur skidanläggningarna har agerat? Jag tycker att det är en ovanligt snöfattig vinter, så att folk har bokat skidåkning under den här veckan. Det förvånar mig faktiskt inte, för det brukar se bättre ut. Så på det sättet tycker jag inte man kan skylla sig själv för att man har åkt till fjällen. Har skidanläggningarna gjort vad de kan? Ja, det tror jag. Jag tror de har gjort det bästa de har kunnat. Det absolut bästa de har kunnat, givet förutsättningarna som har varit. Borde skidanläggningarna ha agerat annorlunda när de såg hur pissigt det såg ut i backarna? Ja, kanske. Jag tänker så här, de har ju trots allt sina snögarantier som ju egentligen inte är några snögarantier. De ser ut så att de bara förbinder sig att ha ett visst antal backar öppna. Och det framgår tydligt och klart om man läser texten. Så rent juridiskt så tror jag egentligen inte liksom att någon har ett case mot skidanläggningarna. Däremot så tror jag det finns lite goodwill att tjäna på att sänka priset på liftkortet åtminstone. Och det borde vara av intresse för de här anläggningarna, tycker jag. Samtidigt förstår jag ju hur de här företagen tänker och att de inte vill betala tillbaka en massa pengar när de egentligen inte har brutit några löften. Det hela kokar ner till, tycker jag, är formuleringarna om snögaranti. Det är där skon klämmer. Om ett stort skidområde som Lindvallen, Högfjällshotellet, Tandådalen, Hundfjället inte kan ha mer än 15 backar öppna och de backarna dessutom ser ut som skit, ja då är det inte mycket till snögaranti att ha. Så vitt jag har förstått så har både Stöten och Kläppen, det vill säga de två anläggningar i Sälen som inte ägs av Skistar, haft bättre preparerade pister och klarat den här värmen bättre. Borde de ersätta sina gäster? Nja, gränsfall. Men jag kan tycka att Stöten kanske borde ha sålt liftkorten lite billigare i alla fall. Så det är väl vad jag landar i ungefär. Förtydliga de här snögarantierna så att folk fattar att de inte säger något om skicket på backarna. Det måste bli tydligare. Sen kan jag tycka att det är upp till skidanläggningarna själva att visa goodwill och kanske ge kraftig rabatt på liftkorten när det ser ut så här. Men det är ju givetvis helt upp till dem. Efter det var det dags att avsluta den här lilla påskhelgsresan och sätta av mot Värmland för att hämta hunden. På vägen ner genom Värmland passerade vi Branäs och vi såg att pisterna såg bedrövliga ut. Om Sälen och Trysil var illa så var det här något helt annat. Men Branäs, ja de bjöd sina gäster på liftkorten under påskhelgen. Just saying.